Ja, jag hammar ju en horn, så jag vet när jag bara, det är regel när jag sätter upp ett villebråd, så brukar jag bara skälla min horn, så skytten ska veta att det är, att nu kan det komma vilken sekund som helst. Så, det kan säga om en skytten väl står och slumrar till, så vaknar han till, man hör det ljudet och vet han ska han vara skjutberedd. Han driver ju lite för sakta nu. Han börjar bli för gammal, se. Sen var det en hund som är 75-80 år. Det är inte tänkt att vi ska driva sig ut och kvickt. Den skulle ju vara en 7-8 att det passar om det skulle lyckas något vidare. Den lyckas inte en gång på 50 kan ni se den ut när det var tänkt att passa. Och rådjur är ju mycket mindre nu än det var förut. Har det inte kommit några? Jag trodde att det skulle komma någon har. Ja, det kunde ju gått där. Det kunde ha varit 100-tal. Vi har ju det mesta har vi bedrivit sån här indianjakt. Jagat precis som indianerna smyga. Skjutit mycket rej på det viset. Och sen spjut har vi ju inte haft som de har. Hur går det till då? Ja, vi smyger i skogen. Går skjutberedd precis i ett för varje. Får inte slappa på en tusendel sekund. Och så alltid motvind. Ja. Det går ju ut på vinst och förlust. När det har 10 lämpligt väder. Jag har sett upp en älg idag då, titta. Det är fast. Jag ser det. Det är stora rackar i sig. Ja, och det är inte så säkert att det är lyst där det har sjunkit. Det är lättklövarna. Det är inget lyxliv. Det är bara det att vi vill ta fritt en timme och åka iväg. Och kommer det folk och ringa och prata så kan vi göra det ett par timmar där. Det är ingen som styr oss på så vis. Nej, har sig själv så åt sig. Men det är ju inte många som kan idag. Så. Det är värse nog. Ja, det. Eller så lär grovare spiken. Nej. Det är alla tider så rivar på en. Vi ska slå några hål till. Det är ju ingen väg. Det är inte för dig. Vi river på taket och det ska bli stärkelse. Stärkelse, det går att använda till allting. Jag har en rejosop och kokar gröt. Det är nära på bättre än ryskenskap om man kokar den riktigt. Det var synd att när jag kan inte knepet så kan förvandla till socker så kunde man göra brand med något. Men det knepen kan vi inte. Vi brukar riva ungefär en 20 kilo, men det brukar ju få, tycker jag, en 4-5 kilo stärkelse utav det. Nu håller vi på att sila.
för tusen axeln och revet. Så kommer den ju fram redan i botten här. Den här. Jag tynger vatten så den sjunker till botten. Stackars. Men den ser inte så god ut. Den är ju inte ren. Där ska ju byta vatten en 8 gånger på den. Där ska den hålla på att byta vatten 2-3 gånger om dagen och ösa på det. Jag tror inte det är så förskräckligt bra stärkelse, men det går inte att se nu förrän en hel år vattnet. Då ser vi hur tjockt lager det ligger på botten. Detta vattnet sen är när stärkelsen är klar, då ska det vara precis lika rent som renat brännvin. Sen är det färdigt, jag lägger upp till tak. Det är gott om innebär i år. Ja, vi har plockat en skjorta lite nu, men vi ska plocka mer. Koka en 10 minuter, sen leta stå och kallna och sen silla. Och det ska, om det ska vara rätt bra så ska det sillas i halm. Väl tvättad ska halmen vara. Ett par tre omgångar vi spolar igenom med halm. För det gjordes alltid förr i tiden på det viset. Jag vet inte, jag skulle tro att halmen ger en speciell smak med på det. Fast när det går naturligtvis att sila det en vanlig sil. Ju mer bär ju brunare och tjockare blir rycken. Och sen ska det lägga upp på flaskor, sen ska det ju stå och bli ungefär 25-30 grader varmt innan man lägger jäst och socker. Det ska inte vara så förskräckligt sött, så det räcker nog till 5 liter, så räcker det nog med ett halvt kilo socker och ett halvt hektar jäst. Detta står jäst och det är 3-4 dygn, sen är det färdigt att dricka. Krossa stärkelsen. Den ska krossa den bara så det blir som alla små gryn. Små korn ska den vara. Som grov sand. Vi får inte måla den för möt så det blir som finns i mjöl. Då blir det klistergröt. Man kokar den. Precis som man gör med annan grönsgröt. Kokar på 3 minuter. Världens bästa gröt är det tycker jag. Tackar sig allt. Jag smakar inbärsdricket nu. Det är bättre detta än virke. Det var precis rätta smaken så då. Så jag lagar inte att tappa upp nu på flaskor och lagra upp i en källare. Eller blir det ju bättre naturligtvis om det får jäsa länge. Men... Ja, den får i lite mer alkohol. Det är ju... det blir inte så gammalt så att den dricker ju det rätt kvickt. Den får göra en 10 liters till jul. Så det varar lite helgen sen. Ja, det är för varmt nu. Så. Ja. Det är något enastående kan 12 oktober. Det är konstigt. Det är som att jag suttit i ett sagoland.
pass fin fågelsång ju då på andra sidan den kom ut, och lika som kvällarna. Det är fint i naturen och fint på sjön. Det är inte värd lite det. Så det här är en fisk, titta. Den är så grannan också nu. Så där har de granna. Det är inte många som använder oxen idag, för de tycker den är lite besvärlig att äta med benen. Kletigt blir det ju. Det är delikatess, så det är. Det är ju, kan vi se nästa ol, om den är riktigt tillagad. Det får inte vara med några droppar, tycker jag. Nej, det är så lite fisk. Och så får man ju inte förglömma dillen. Det är ju det som sätter smak på den. Och så har man lite salt. Så några pepparkorn. Är det kryddpeppar eller svartpeppar? Kryddpeppar. Och så har jag lite vatten. Jag får inte vara med några droppar till fisk. Jo, sen är det till att koka. Den kokar ungefär på 2 minuter så den kokte bort. Den är rysligt lättkokt. För man får passa sig så den inte kokar fast. Det är lika bra att äta upp den där sand, ja. När det är så liten. Jag har aldrig lagat någon mat eller något recept till att titta i en kokbok, utan där jag experimenterar så kan du få smak som jag vill ha. Ska man följa recepten eller så, det är kanske en del kryddor som jag inte tycker om. Då är det ju meningslöst att ha det. Ja, den är ju så pass saftig och bra, så den är ju nära på lika bra som ål, kan ni se. Fast den där är ju där benen i dem. Den där smaken är ju lika bra som... Det är hårdvaluta idag detta, i dessa sockerpriser. Ja, när sockret har blivit så dyrt så får vi utnyttja sånt här lite mer. Det går inte. Jag har inte känt om den här verkligen är, om den är så söt. Ja. Och det var något hemskt vad den var söt då. Som bitar ut som ett hektar socker. Du äter precis som en kanin. Gnaga. Men jag tror inte vi ska plocka med på detta ställe. Vi plockar med på andra ställen så vi inte dör i denna. Ja, där har vi som möts där vi motsvarar 5 kilo socker som att det, när det blir taket.
Här ligger det taka fint här. Sen är det ju lättare att rensa den sen när det blir torkat. Och så borstar den redigt fint så jorden kommer ner. Men sen om det kommer några barn eller så vårt så får de gömma pella äter de upp det. Det är inte de som kommer eller så. Så. Det är så begärligt, det är så sött och gott så. Det är mycket som går att äta så som man inte tänker på just sådär. Det är alla tider plockat sen jag slutade skolan och när jag gick i skolan med sådant. Bokelhuv, det är gott att äta då på våren i fastevicken. Sådär. Och syre kokar en ju. Näsle. Det är mycket som man kan... Som vi kan använda efter naturens produkter. Som är nästan bortglömda idag för allmänheten. Många tror ju att vi bluffar. Så det gör, men det är så säkert så det gör vi inte. För det, allt vad vi säger och sådant så är det sanning. Det är kanske självlärt och far och mor gjorde ju sådant, så det är ju ingenting. Det var rysigt vad blommor här var och gjorde. Ja, vi var också. Här kom han ju in där i tog. Jag plockade mig inte upp på ett helt år den där. Det finns inte göra. Det är limblomman och den brukar vara mogen under normala tider från den 18 till den 25 juli. Som vi ser nu kanske det är ett par dagar för sen när det har varit för kallt. Men det är den precis lagom att plocka. Det är ett utmärkt skönhetsmedel. Skönhetsmedel nummer ett. Jag skulle tro att det är det bästa som finns i världen. Den innehåller så pass värdefull olja. Den har legat i blöt i dygn. Så pressas oljan ut i vattnet. Den behöver varken paraffin. Eller tvålen tvättar sig sådant fint. Och vattnet som vi använder till måste vara ett källvatten. Får inte vara ett berör med någon metall. Så det duger inte med kranvatten eller sådant. Nu är ansiktet på senare. Perfekt. Det är som en... Det är som tvål alldeles. Ja, just det. Alltså, vi plockar mycket sen idag. Jag var där och plockade hela dagen i morgon med. Det kommer väl hit många när jag vill ha blommor. Ja, skulle det inte komma några? Jo, det lovade. De skulle ju komma på cykel. Det är nog hej. Ska ni komma nu? Ja. Nu kommer ni precis i lagom. Ska ni driva det här nu? Ja. Kan ni precis här underbart det är. Jag hade aldrig varit maken till sådant. Då kan ni fortsätta igen nu då får ni känna hur fint det känns. Svalt skönt var det. Lent var det. Ja. Mm. Hur kommer ni på detta? Jo, det var på 30-talet så cyklade här ut en farlig massa folk och plockade limblommor. Det var ju på den tiden då. Då ville ju inte societeten bli solbränd.
Utan de hade ju stora via hattar och rädd om hyn och de plockade lindblommor här. Men de fick ju cykla ut där, det var ju sällsynt med bilar den tiden. Mm. Och de påstod att det var en redig undermedicin för hyn. Och det är att med sig, det är inget, blod. Ni känner väl själv det? Ja, det var skönt. Svalt och lent. Ja. Jag känner väl hur underbart det luktar. Det luktar jättegott. Honung. Fräscht luktar det faktiskt. Himla gott. Nå, nej. Påminner något om nattviolen eller andra ting. Nästan lite parfym ska man kunna ha. Ja, just det. Ja. Jag säger, man behöver ju aldrig ha för någon parfym sen när man har tvättat i solen. Men är det bara bra för... Ja, ni kommer aldrig till använda annat skönhetsmedel än detta. Mm. För jag skulle tro det finns... Att det finns, vad ni betalar så skulle jag tro att det finns ingenting som är så välgörande för huden som just det, som detta lindblomsolja. Det är stensätan och stöter som vi plockade i våras. Ser jag tar det fint och mjölar sig. 10 gånger sätter han socker. Vad kan man använda det här till nu? Ja, den kan använda det till allmän varför maträtt som helst. Till bruna bönor passar den mycket bra och det som gör blommor åt. Men vad är det för idé att ta stensöta istället för att bara gå och köpa ett paket socker? För det första så kostar det ju ingenting. Och det är ju lätt att gå och plocka lite då på sommarkvällarna och morgnarna när det är långa kvällar och morgnar, då hinner ju med att. Och sen ligger den ju och takar sig själv på sommaren. Och stötar den, det går ju rätt fort. Så där sparar han ju många 100 kronor om man kan söta med stensöta istället för socker. Men det får jag inte ta allt. Vad mycket har du? Nej, ja, det är så mycket. Det var skett. Jo. Jag tror att jag tar en nypa bara så inte blir för mycket. Ja, det är tillräckligt. Jag vet inte vart det ligger in mer då. En annan är ju pensionär. Nu har varit nu rätt så många år, men på något konstigt vis så tycker jag att det blir mer och mer arbete. För varje år som går. Det är likadant med alla pensionärer. Ni ser det, det är alla folk som inte gör det nu. Är det... Om det beror på nu att den arbetar så sakta eller vad det beror på, det kan jag inte luska ut. Så jag inte kan. Hur mycket semester har ni haft då, era dagar? Ja, det är ju inte så många dagar precis. Jo, jag höll ju på att få semester en gång, de ville sätta in min månads fängelse. Men då sa jag till dem att jag var tacksam. Jag håller hårt med semester så det blir härligt med månens semester. Men det är, sen när de förstod det så är det inget fängelse. De vill ha fängelse. Det sa ju inte varför folk ska sitta och njuta. Det sa ju var ett straff för mig. Det har ju blivit en njutning.